morgon Sebbe! God morgon! Hur är läget? Jo, det är utmärkt! Varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det här är vlogg nummer 6-7. Jag vet inte vad det blir. 6 okay. Kanske? Nej, men vi har gjort ganska många vloggar sista tiden, så det är svårt att hålla koll. Nu befinner oss i hjärtat av Stockholm. Jag ska nämligen springa ner här och klippa mig på Hair Studio. Det här kallar jag för coronafrillan. Ja, det är riktigt, riktigt tråkigt. Det som ska hända idag är att vi ska klippa oss och sen så efter det så ska vi jobba för ett företag som heter Pureness. Det är sportkläder, vi ska göra lite filmer, det blir en kanondag. Det är gött att vara tillbaka och det blir gött att liksom nollställa sig med en ny frilla. Och Sebbe är med bakom kameran idag, det är jag väldigt glad för. Så nu gör vi så här. Klippning, sen jobba. Show. Nu kör vi! Det är bra att se! Mycket bra, skitsnäckare. Jag är tillbaka. Stort tack Misha! Boom. Vi har precis klippt oss på Hair Studio. Fick en liten goodie bag. Tusen tack Misha, och jag känner mig jäkligt... Alltså det blev väldigt mycket kortare än vad jag hade tänkt mig. Jag är alltid en sån där som alltid säger så att man ska förbereda för långt och så klipper man lite, så tar man en dusch och så ser det exakt likadant ut. Så nu traskar vi här och vi ska bara försöka hitta det här huvudkontoret. Jag har ingen aning. Vi skulle varit där för 10 minuter sedan. Oops. Men vi letar vidare och ja. Så ses vi lite senare. Ses där inne. Bra! Hej! Hur är läget? Det är bra, det är bara. Hur är läget? Det är bra. Hi, my name is Jenna. I'm the marketing manager at Pureness Sweden. Today we are doing a very exciting launch, so we hope you guys enjoy. Mycket bra jobbat. Tack snälla. Här får man konkurrens. Ja. Och här måste jag säga, det här är ju faktiskt min gamla kollega. Jajamän, vi jobbade på Hollister tillsammans. Ja. Trevligt. Reunion här på modelljobbet. Och nu jobbar vi här, cirkeln är sluten. Ja, några år senare. Några år. 2 år senare. Du har plåtat lite redan. Ja, då. Ja, tack så mycket. Ja, du vill med lite, jag pratar lite med kameran där på distans. Är det så? Här kommer lite produkter. Vad tyckte du om den här då? Den var nice. Mm, har du druckit detta redan? Ja! Nej, jag inte. Nej, jag glömde det faktiskt. Jag visste det. Men nu är det din tur. Nu är det min tur. Nu ska vi se, nu ska jag gå in i karaktär här. Nu ska vi bli arg. Du är en karaktär. Nej, glad var du. Jag ska gå in i en buske. Typ som Wahlgrens värld. Att det är väldigt mycket kommunikation när du pratar med andra. Alltså som i en podcast typ, att en kamera lyssnar på. Man är med. Ja. Det är det vi jobbar på. Ja, det är svårt. Men det är ju bara, alltså det är för dig, det är bara att filma på lite hela tiden. That Hansel's so hot right now. Vad gör du för någonting? Freak. Okej, så du kan stå lite, liksom, ja, skratta.
lite... Looking good, guys. Hon sitter på två killar också. Den råkar samman i det. Allt för konstigt. Så är det. Allt. Tager du. Okay, you need to walk away from this ASAP. What? Tager du denna burk? Nej, nu är vi på location nummer 3-4 kanske. Något sånt. Så nu är det lite sportkläder. Vi ska göra allt ifrån akrobatik. Du kommer dansa. Den klassiska magdans. Amen, amen, amen. Oj, oj, oj. Det är bra det där. Här har vi filmaren, Sebastian. Hur känns det att filma? Känns bra. Det känns bra. Han levererar. Eller alla levererar. Jag tycker också det. Se vilket gäng. Det blir lite backflips här. Ja. Oj. Oj. Oj, oj, oj. Ingen kör en gång till. Snyggt. Okej, så kör en gång till. Stjärnan. Jag börjar gå, så... Och stjärnan. Och stjärnan. Äsch då. Okej, Hamp, hur har det gått? Det har gått mycket bra. Va? När han beslutade dagens träning. Jajamän, det blev lite akrobatik och handstående. I lite mör. Mm. Men det gick väldigt bra. Grattis, hur känns kläderna? Ja, men de känns som de ser ut. Bra. Superbra. Nu har jag lagt ut en story här. Har du det? Mm. Insta famous, Hampus. Skit! Famous! Ja, mycket bra, mycket bra. Här har vi något mycket, mycket gott. Det är kombucha med Coca-Cola smak. Mm. Smakar till Pepsi. Den säljer mer än Pepsi i Finland. Är det så? Mm. Jag tror det. Greta rekommenderar. Alltså, stor rekommendation. Thumbs up. 5 av 5 kombuchor. Snyggt, snyggt. Few moments later. Oh, hej. Det var en liten paus på vägen. Nu ska Greta dyka. Hemma. Hallå, hemma igen. Mm. Vilken kanondag. Mm. Det blev en dubbelpizza från Chow Chow. Jäklar. Brukar ofta köra vegetariskt, men idag lyxar vi till det. Mm. Riktigt, riktigt hungrig. Jag hann inte äta så jäkla mycket idag. Men tusen, tusen tack till Pureness för en kanondag. Och tusen, tusen tack till alla er som har kollat. Ni får jättegärna göra en liten tumme upp eller skriva en kommentar. Jag svarar på varenda en. Ta hand om er så ses vi i nästa video. Puss och kram! Det här kallar jag för coronafrillan.